här historien utspelar sig på den tiden då jag undervisade i matematik på en högstadieskola i Göteborg. Efter en helt enastående genomgång i hur man räknar ut arean för en triangel blev jag varse om att det faktiskt är ganska svårt att förstå hur man räknar ut detta. När jag sedan förklarade enskilt märkte jag hur barnen liksom stängde av mitt tjat. Hur skulle jag nå fram? Jag gick hem och satt och funderade på hur jag kunde lura eleverna till att vilja lyssna på mitt tjat. Jag kom då på att göra min helt enastående genomgång i hur man räknar ut arean för en triangel som en låt. Matematik är ju praktiskt taget som musik redan. Efter några nätters komponerande var min låt Triangels aria klar. Nu var det dags att pröva på mina elever. Till min glädje gick det hem, så nu lyssnade de på mig och min genomgång i hur man räknar ut arean för en triangel. Det var detta de fick höra, så håll till godo och sjung för all del med. En triangel har en bas och en höjd. Du måste veta mer innan jag blir nöjd. Vinkelrätt från basen till triangelns högsta punkt.